Nu är jag och Maria ute på en bokbusstur här till förskolor och vi har med oss såna här pappersbokbussar, vikbussar. Nu ska Maria visa här hur man monterar ihop den vikbussen då. Vi har klippt och vikt lite här. Mm. Det ska bli alltså något i det här formatet sen. Ska man filma här då kanske? Ja. Ja. Okej. Då står det ju här hur man viker och vart man ska limma och sådär. Tydliga instruktioner. Så, bättre än så blir det väl inte va? Kolla! Ja. Ska vi se, ställ ner den på bordet då, se om den kan... Ja! Den får vi nästan sätta i fönstret. Ja, det får vi göra. Det får vi göra. Men då vet vi alla hur man viker en vikbuss. Biblioteksbuss. Hej då! Hej då!